Det här är en film som handlar om ordklasserna adverb och particip, del av gruppen lexikala ordklasser. Det är ett klipp ur en längre film som handlar om alla ordklasser, men den är ju alldeles för lång. De här ordklasserna, som inte är alla ordklasser, de brukar man kalla för lexikala ordklasser. Eller orden är lexikala, så de har innehåll. Om du tänker på lexikon så slår du upp saker när du vill veta vad det betyder. Det är betydelsebärande ord. Det betyder inte att de andra ordklasserna inte har stor betydelse, för det har de då verkligen. Men det här är ett sätt att säga att ja, de här fem då, de är lexikala ordklasser, eller lexikala ord. Då då. Ha, substantiv, adjektiv och verb, det tänkte jag inte säga så mycket om, men adverb. Adverb, ja just det, ad betyder till och verb. Det är någonting som hör till verben alltså. Eh, det roliga med adverb är att det är en väldigt brokig skara. Det är en heterogen samling ord som man inte på ett väldigt tydligt sätt kan avgränsa mot andra ordklasser utan egentligen, egentligen mera vad de gör därför att de Adverben de beskriver olika slags omständigheter kan man säga. Och fungerar som bestämningar, alltså bestämmer, berättar mera om. Verb, adjektiv eller andra adverb. Och det, det de gör är att de svarar på såna här frågor som hur, och när, och hur ofta, hur länge, var, vart, i vilken utsträckning. Det är det som adverben berättar om. Verb, adjektiv eller andra adverb. Ibland brukar man säga att man kan känna igen adverb om man, tror, om man funderar på om någonting är ett adverb eller ett adjektiv genom att adverben aldrig kongruensböjs efter sitt huvudord. Däremot kan vissa adverb kompareras precis som adjektiven. Uh, nu blev det nya sådana där begrepp igen. Kommer du ihåg vad kongruensböjs betyder? Ja, kongruens, det handlar ju om det här att vi böjer ord till exempel, eller det handlar om likhet egentligen, att det ska vara på samma sätt. Och, och då är det så att vi säger en gul bil, men vi säger ett gult hus. Och där är adjektivet gul, det förändras beroende på om det är ett substantiv i en form eller i ett form som det bestämmer. En gul bil, ett gult hus. Komparation, det är jätteenkelt, det betyder jämförelser. Och när man har adjektiv, som gul till exempel då, så säger man ju gul, gulare, gulast. Och det här kan man göra med adverb, också en del adverb i alla fall. Ja, men vad är ett adverb? Ja, här finns det en sats, jag har tagit den här från Wikipedia som exempelsats. Pelle gick nyligen till Lisa som ganska fort gömde sig. Och då är nyligen det adverb som talar om när Pelle gick, det bestämmer Alltså det ger ytterligare förtydligande, bestämning till gick, ett verb. Adverb, nyligen. Och fort, det är adverbet som säger hur Lisa gömde sig. Hon gömde sig fort. Ja, och det bestämmer ju Fort bestämmer alltså gömde då. Och sen är det lite kul för ganska, det är det adverbet som säger hur fort Lisa gömde sig. Ganska är alltså ett adverb som bestämmer ett adverb, eller hur? Ja, så kan det se ut. Vi hade de där. Substantiv, adjektiv, verb, adverb och så particip. För någon som har hört talas om particip? Ja, jag tror att många av er tänker på en verbform som har med particip, eller flera verbformer kanske. Particip är lite lustigt med därför att det är ett sånt här, en ordklass som betecknar ord som har bildats av verb men som böjs och används som adjektiv. Och nu är det så med particip att det är faktiskt inte alla som tycker att det här är en egen ordklass. Om man tittar i Nationalencyklopedin så säger man na, oftast så säger man att det är verb, fast det är det ju inte egentligen. Participen är ju inga verb eller det funkar ju inte som verb. Och om man tittar i Svenska Akademiens språklära, en ganska modern, en var 10 år gammal, så säger den att participen hör till adjektiven. Men om man tittar i Svenska Akademiens grammatik, ja, så placerar faktiskt Eh, grammatiken, participen i en alldeles egen ordklass. Och jag har sett eh, många ställen på nätet till exempel, bland annat en, ett ställe där man kan träna på ordklasser som just använder Svenska Akademiens eh, sätt att förhålla sig. Så att, ja, men det tycker jag vi gör också. Då. Vill man träna själv kan man gå till den här träningsplatsen. Det finns en webbadress i slutet av filmen. Där kan man träna på både ordklasser och satsdelar och om man tittar då så kan du se att du kan välja ordklasser, enkel tycker jag man ska välja för det är jättesvårt. Så kan man välja hur många man vill ha med, om man vill ha med alla 11 ordklasserna eller de fem lexikala. Och det var ju de lexikala vi pratade om här. Och Adressen du ska gå till det är alltså den här. Träna själv, det är inte så lätt men det är ganska kul.